Nesta, den rätta linjen L går genom origo och är parallell med linjen y är lika med 3x plus 2. Bestäm en ekvation för linjen L. Det betyder när de är parallell, kx är k1 är lika med k2. Så har vi y är lika med kx om det går genom origo. Vi har inget m. Det betyder vår linje är 3x. Därför de ska vara lika. Okej. Okay. Det är bara m som skillnad mellan dem.